Har du någonsin funderat över vad en fysioterapeut gör eller varför du behöver kontakta den? Men vad är en fysioterapeut egentligen? Under år 2014 bytte vi namn från sjukgymnaster till fysioterapeuter. Visste du att fysioterapeuter är det tredje största yrket inom hälso- och sjukvård i Sverige? Enligt forskning halverar fysisk aktivitet risken att drabbas av stroke, diabetes och andra sjukdomstillstånd. Enligt World Health Organization behöver ägna oss åt minst 150 minuter lagom ansträngande fysisk aktivitet. Och att 78% flickor och 56% pojkar rör sig för lite. Du kan vända dig till en fysioterapeut om du fått idrottsskador, drabbats av sjukdom eller skada i nervsystemet, lider av psykiska besvär och mycket mer. I vår kampanj Tre lyft för Sverige vill vi bland annat att det ska finnas en fysioterapeut kopplad till elevhälsan i varje skola. Att inom omsorgen ska det finnas fysioterapeuter kopplade till boenden och från äldre som bor hemma. Vill du veta mer? Gå in på www.fysioterapeuterna.se.